Klart. Ett. Två. Kör. Då är de iväg. Och vi ser mot ledningen häst nummer 3, Alan Drew. Alan Drew alltså i täten. Närmast följer häst nummer 4. Eller häst nummer 6 är det som är tvåa. Och den hästen heter då Vigo. Är på väg fram till 500 meter med Alan Drew i ledningen som börjar första fem på 17,8. Leder före 6 Vigo. Där finns nummer 4 första i andra spår, Monday Night är det. Sen är det 8 Captain Cubin. Vi hittar sen 5 BB Warlock. Avslutar i andra spår, det gör nummer 11 Noel Palema. Invändigt 7 Queen Consort, den är invändigt som 3a. Sen är det nummer 1 Västerbordernier på innerspåret. Så kommer då avancemang från kön av Noel Palema är det väl då. Nummer 11 Noel Palema alltså på gång fram utvändigt om nummer 3 Alan Drew som leder, men inte längre. 1000 meter klarade Alan Drew på 17,5. Då är det nummer 11 Noel Palema som tagit över vid sista sväng. Passerar 400 till mål där. 11 Noel Palema före 3 Alan Drew, före nummer 4 som är Monday Night. Spåren försöker också Ove Lindqvist med BV Warlock, häst nummer 5. In på upploppet kommer Jan-Olof Persson med 11 Noel Palema. Han leder med några längder till övriga hästar. Då är det 100 meter kvar till mål. Är han fortfarande först? Nummer 11 Noel Palema leder. Kommer väl att vara in mot mål också i ledningen. Stannar en aning, men han vinner loppet ändå.